Oh my god! Tjenare! Den här gången är vi lite mer rutinerade. Vi ska bygga snowboardhopp på ett nytt ställe. Och dagens mission är att... Alltså jag tror... Jag är ju sugen på dubbelflip. Så om det finns möjlighet så kanske det blir av. Det vore coolt. Ja, faktiskt. Så vi ska ner och kolla om det går. Och alltså, vi fick ju så sjukt fin feedback på förra filmen. Det värmer hjärtat när vi får fina kommentarer. Undrar vem som bor här? Här bor det ju någon. Undrar vem tomt är? Den är väldigt nice. Perfekt för oss. Oj! Där ska vi hoppa. Oh shit. Vi glider ner och kollar på det. Ja. Kom igen, ska vi se om vi kan hoppa det här idag. För om han inte får någon fart, då flyger... Oh, han får fart. Wow! Jarra! Ah, det gick... Aj! Det kommer gå mycket snabbare. Sen? Nästa åker. Okej, okay. Så det går att hoppa idag? Jag tror att det kan gå. Fett! Ja. Boom. Boom. Här ser man hur det ser ut nu. Förhoppningsvis ser det bättre ut om ett tag. Ska jag slå så blir det fint? Ja. Smörpang! Kolla, nu ser det ut så här. En kick. Ja, vi ska bara testa farten. Okej, okay, Oskar! Japp! Ja! Här kommer han. Oj! Vad tror du? Ja. Jag tror faktiskt att... Ja, jag har fan ingen aning. Vi testar igen. Och ser. Det börjar regna så sjukt mycket nu. Här kommer han. Oh jävlar! Oj, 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 oj! Oj! Jag känner mig bara som en studsboll. Ja du, jag är inte så sugen på att hoppa idag. Men testa hoppet en gång. Okej, okay, testa. Vi har potential. Ja men kör du en gång. Ja. Det här blir ascool. I'm so excited. Jag vill hem. Det regnar faktiskt. Jag är inte sugen. Där kommer han. Oj, oj, oj. Oj jävla vad kul det var. Visst var det roligt. En till. Ja, kör en gång till. Det är ju fantastiskt att hoppa. Nu vill jag inte lämna det här stället. Jag fattar inte varför jag var så... Nej, jag vill hem. Vill du hem? Ja. Jaha. Jag tycker du såg så lame ut när du hoppade. Ja, tack. Nu kommer han in här i bättre fart. Åh, snyggt! Vad fan blev det där? Fan vad coolt! Jag vet inte vad det var. Den där var fan skitsnygg. Tack! Boom. Det blir inte så jag tänkte mig. Nej, jag såg det. Men du fan landade ju rätt på facet. Nej. Wow! Var nära. Var nära. Oj jäklar, nosen var slickade marken. Ja, jag har lärt mig backflip. Jag känner mig stabil på det. Jag är inte rädd. Och jag har full kontroll. Ja. Men kork och snurr, fan, det är han upp och ner när jag landar. Ja, den är lite svårare. Ja, lite. Oh. Vill du köra mer? För alltså, jag kör ett hopp bara, ett method air. Okej. Okay. Oh! Oh my god! Gick det bra? Åh oh, Jesus, det landade ju på magen! Ja, oj, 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 nej, nej! Ja, men ska vi call it today, eller? Ja men jag måste ju få en rör. Så är det långt jag kom på det hoppet. Hur långt det väl? Ja, ett hopp till. Ett hopp till, okej. Okay. Shit. Det blev det final jump. Ja. Jag vill, alltså när du kraschade. Ja. Jag bara, typiskt att Erik kraschar. Han känner ju inga spärrar. Så bara, wow! Åh jäklar. Men med den där farten, då kanske jag kan göra... Vi har lite för lite ljus tycker jag, för att ska göra dubbel. Ja. Ja, vi får se. Vi får se! Vad fan! Oskar har precis sagt att han tänker testa dubbel framåt, så jag måste kolla om det är mjukt i landningen. Jo, men det är mjukt. Det är mjukt.
Det är mjukt! Åh jävlar vad fort det går. Oh my god! Åh, det står den! Kan jag ha bevis? Yes! Yes! Det klassificerar jag som att jag tog den. Ja, jag vet. Nu, första gången jag försöker dubbla på snowboard. Jag tycker det där kändes som ett riktigt bra sista hopp, va? Ja, det är jag vill inte hoppa mer. Du känner dig klar? Ja. Jag känner mig klar. Då tackar vi för oss för denna gång. Det blev en liten mini-vlogg så här av allt stoke från fina kommentarer som vi fick tidigare. Och nästa gång så har vi snackat om kanske åka lite pulka madness. Ner för årets brantaste pist. Ja, det ser jag fram emot. Jag med. Vi hittade ju pulkar hemma så vi ska ju gå. Ja. No excuses. No excuses. Ja. Tack för oss. Glöm inte att klicka på den där ringklockan så att ni ser när vi lägger ut. För nu kommer det förhoppningsvis komma lite. De bara, ja, förhoppningsvis. Ja. Och då ett halvår till, eller? Nej, men nu. Nu är peppen high. Nu kör vi. Tack för hej. Lever på steg. Åh, oh, okay.